fick ett litet infall här att jag kände att vi ska vlogga. Vi ska på roadtrip och vi ska åka till... Göteborg. Men det där var ju dock inte göteborgska. Vi ska i alla fall åka på lite roadtrip och det var jättelänge sedan jag vloggade och jag satt där på min story och bara filmade massa grejer och så sa Rasmus att det är som att jag vloggar och då tänkte jag, kan lika väl göra det. Dock så filmar jag med telefonen nu för att vi inte tog med kameran. Så kvaliteten kanske blir halvers, men det är bättre än inget tycker jag. Hittade en espresso house längs vägen. Vad smakar din? Vi kan åka iväg och äta middag någonstans. Wow, vilken piss! Kolla mamma, vi gör det! Coolt! Men du är inte med på bilden. Oj, så nu. Get up, stretch my legs. Eat some breakfast. Look at eggs. Hur duktig är hon som skallar sina ägg själv? Hur snygg är du? Wake up, get up, stretch my legs. Eat some breakfast. Nope. Vem är det som är här? Va? Ja, vart har du tagit oss? Jag har ju lyssnat på mina följare. Som har sagt att vi ska till... Jag har tipsat om att det är mysigt att gå runt här. Ja, ah, jävla. Ja. Ah. Jäklar vad mysigt. Ska vi gå? Det är crowded i Göteborg idag. Älskar. Det blev ett varv runt huset sen tillbaka igen. Så vi klev av pendeltåg kors tvärbana för 2 minuter sedan. Och nu står vi redan här. Det här är Hagastaden. Hagas... Ja, vi ska det. Lyckan när en restaurang kommer in med ritblock och pennor. Nu ska Millie duscha och Mia har precis duschat och Mia ska ligga här och mysa. Ligg still! Ligg still! Ligg still! Hej! Mysa och sova med mig. Ja. Ja, kom och lägg dig då. Kom, godnatt. Kan du blunda? Mm. I love you. Och i alla fall, imorgon ska vi då gå på det här Alfons-grejen som vi har bokat. Och sen ska vi på universium. Det är typ det som flest har tipsat om, universium. Så det ska vi göra imorgon, eller hur? Vi hörs imorgon igen. 2 små frukostpinglor. Vad heter du, Millie? Köttbullar, banan och äggar. Och så riskakor. En tråkig utsikt från det här hotellet vi bor på. Men du, jag känner knappt igen oss. Vad menar du? Vi går upp tidigt. Ja. Vi åker kommunalt. Ja, det är liksom... Få nya människor. Ja. Härligt, ifrågasätta Göteborg.
Mamma, jag håller mina handskar. Finns det inga övergångsställen? Mamma, jag håller mina handskar. Ja, du ska få dina handskar. Jag springer lite i panik över spårvagns grejerna som marken har. Ja, letar efter övergångsställen. Här ska vi försöka ta oss över på något sätt. Vi gör mig då här, men det är liksom ingen skylt någonstans om att man får gå här, så det känns ju... Vi går in på Alfons kulturhus som den här har tjatat om, som jag nämnde det. Egen. Kolla här mamma! Kan man bygga också? Vad ska man bygga också? Vad bygger du för något då? En gris. Mm-hmm. Nu ska jag fånga lite. Mm. Mamma, jag vill gå ner där då. Ja, men där ska man inte gå ner. Där går bara de som jobbar ner. Var går man då? Slut. Ja. Kolla här, han är ledsen. Nej, vad är han? Förtjusande. Va? Förtjusande. Är han förtjusande? Ja. Om det nu låter så dåligt där nere, varför kommer du inte bara upp istället och lyssnar? Va? Jo, men du. Har du haft en trevlig helg? Jättetrevlig, helt fantastiskt bra. Spontant. Nej, jag skojar bara, det här var planerat så 5 månader. Vilken nice kyckling. Smarrigt, smarrigt. En kyckling pokeball. Vad tog du för något? Rödbets och chevrés. Det var också riktigt. Ska vi börja åka hemåt? Nu är vi trötta. Vi har gjort så hela mycket. Hela Göteborg. Hela den här helgen. Bara aktivitet och aktivitet. Ska vi åka hem till Stockholm? Jag vill ha godis. Nu har vi stannat här på en bensinmack. Och Rasmus ska köpa lite gott att ha i bilen. Och jag har satt igång Frost till tjejerna här bak. Nu är vi redo och ska köra. Vi har typ 3,5 timmar kvar. Sen är vi hemma. Det ska faktiskt bli skönt då. Får komma hem och imorgon är måndag och det är tillbaka till rutiner. Det är väldigt skönt, helt ärligt. Förskola börjar och ska börja podda igen. Och förhoppningsvis kanske hålla igång med lite YouTube. Och mina bootcamps startar igång på tisdag, så nu i veckan också. Så att det är liksom allt kör jag igång med i veckan. Så ikväll ska jag verkligen försöka gå och lägga mig tid när vi kommer hem. Och få en ordentlig natts sömn förhoppningsvis. Men tack för att ni har kollat på den här YouTube-videon. Hoppas ni tycker det är kul. Ni får gärna skriva en liten kommentar på vad ni skulle vilja se här. Om jag nu känner för att fortsätta göra YouTube. Kommer att använda min kamera då. För jag får panik på kvaliteten. För det här. Ska jag göra bort då? Ja. Så, puss och kram.